Hej! Så detta är första videon i en serie som går igenom lite om ämnet CAD. Och i den här serien så vill jag visa alla viktiga nybörjarsaker eller verktyg som ni behöver lära er i programmet Blender som vi kommer använda i början av kursen CAD 1. Så vi börjar ifrån absolut början. Vi kan ladda hem Blender på hemsidan, eller om vi söker på Blender på Google, blender.org. Och vi kan ladda hem den senaste versionen. Den versionen jag kommer använda är 3.22.2. Så jag laddar hem Blender här. Blender är ett ganska litet program. 240 megabyte. Så efter vi har laddat hem Blender så kan vi köra installationen. Och jag vill installera det. Jag accepterar alla riktlinjer. Här är destinationen. Det funkar väl. Installera. Så det är det som också är lite trevligt med Blender är att det går väldigt snabbt att installera och ladda hem för det är så pass lightweight. Blender är ett helt gratis program. Det är open source. Så vem som helst kan också hjälpa till att utveckla Blender eftersom man kan få tillgång till källkoden. Och Blender har vuxit jättemycket på senaste tiden och är nu väldigt populärt 3D-program som kan göra oerhört många saker. Efter vi har installerat Blender så har vi ikonen här och då kan vi öppna Blender. Så efter vi har öppnat Blender, eller när vi öppnar Blender första gången så har vi lite olika alternativ. Det finns någonting här som heter Shortcuts och då har vi Blender eller Industry Compatible. Eftersom det finns många olika 3D-programvaror så använder de här programvarorna olika hotkeys för att man ska kunna arbeta effektivt. Och Blender hotkeys har alltid varit lite knepiga tycker många som är vana vid andra programvaror. Därför finns Industry Compatible som påminner om andra 3D-programvaros hotkeys då, genvägar som man trycker på tangentbordet. Men ni har nog valt Blender så jag tänker också välja det. Här kan ni välja om det ska vara vilken färg ni vill ha på Blender, men jag låter det vara dark grey. Därefter så kan vi börja med General. Och när man öppnar Blender för första gången så möts man av en 3D-kub i mitten och sen så ser man hela programmet. Så jag tänkte att jag börjar gå igenom de olika delarna av Blender. Så det vi ser här i mitten när vi öppnar Blender, det är 3D-vyn och den kommer vi att använda oss mycket av för att flytta objekt och sätta ut objekt och förändra objekts form. Så 3D-fönstret är det som vi har här i mitten. Och just nu så har vi tre stycken objekt här i våran scen. En kub, en kamera och också en lampa. Om vi tar och tittar här till höger så har vi en flik som heter Scene Collection. Och i Scene Collection-fönstret som vi har här uppe så kan man se de här olika objekten som finns i ens scen. Detta kallas för en scen. Och då har vi kameran och kuben här. Man kan markera saker genom att klicka på dem, men man kan också markera dem här uppe. Ibland så blir ens scen full av 3D-objekt och då har man lite mera kontroll för att kunna markera dem och söka vilka det är man vill ha. Om man har namngett dem här. Så det här kan man se som utforskaren för ens filer i 3D-byn. Så Blender är ju ett 3D-program. Och därför har man tillgång till Z, X, Y som är 3D-koordinaterna i ett koordinatsystem. Om vi tittar på kuben så befinner sig kuben på origo, alltså 0 i x, 0 i z och 0 i y. Och det kan vi också se här nere i properties-fönstret. Properties.
Och om jag trycker på ett objekt så får jag upp det objektets egenskaper eller det objektets data, dess variabler här i property-fönstret. Och då kan vi se att vi har 0, 0, 0 för objektet, alltså att det befinner sig i center. Ursäkta. Yes, så nu befinner sig objektet här i mitten av världen. Det kan vi se här. Vi kan förändra de här värdena genom att dra i sliders och då kan vi flytta objektet med de här egenskaperna. Yes, jag tryckte Ctrl Z där för att gå tillbaks. Så detta är just nu egenskaperna för kuben, men om jag trycker på kameran så får jag då de vanliga egenskaperna för kameran. Och det är inte bara position, rotation och skala som finns som egenskaper, utan det finns flera olika egenskaper. Och egenskaperna varierar beroende på vad det är för typ av objekt som vi markerar eller använder oss av. Men detta här är, kan man säga, som detta är objektets värden. Så inspektorn. Scene view. Yes. Om jag vill flytta objektet, eller när man är nybörjare i Blender, de tre viktigaste verktygen som man behöver använda sig av och lära känna, det är de här tre verktygen som vi ser här till vänster i vår lilla verktygslåda eller toolbar. Där har vi Move, Rotate och Scale. Och de här använder vi för att flytta, rotera och ändra skalan på vårt objekt som vi har markerat i våran scen. Så om jag använder Move-toolet och jag trycker här på en grön pil så kan jag flytta mitt objekt i Y-axeln. Och om vi ser här nere i inspektorfönstret eller vad heter det? Properties-fönstret så ändras värdet här, så man kan ändra det med de här verktygen eller då genom att sätta exakta värden här. Så detta är Move-verktyget och med Move-verktyget så kan man flytta genom att dra i de här pilarna. Man kan också flytta genom att dra i de här rektanglarna här och då påverkar man två axlar samtidigt. Alltså då i det här fallet Y och Z. Och i det här fallet X och Y. Så detta är Move-verktyget. Ganska simpelt. Just det, man kan också flytta genom att trycka på den här vita cirkeln och då flyttar man lite grann på fri hand i alla axlarna samtidigt. Efter man har lärt sig och blivit lite bekväm med Move-verktyget kan man gå vidare till Rotate-verktyget. Och Rotate-verktyget, då är det sådana här cirklar som man kan trycka och dra på. Så man har den röda cirkeln som man kan rotera på. Man har den gröna och den blåa, men även den vita som är ur kamerans perspektiv. Och det här använder man för att rotera. En liten tips på roteringsverktyget är att om man håller in Control så kan man rotera i exakta grader. Det ser ni där nere till höger eller uppe till vänster här. Så det är väldigt smidigt. Ja, det är roteringsverktyget. Och det sista verktyget vi har här, det är scale-verktyget. Och med scale-verktyget så kan man förändra skalan i de olika axlarna genom att dra i kuberna. Det fungerar samma här också med två åt gången. Men man kan också, och det är nästan det man gör mest, man förändrar skalan på de här vita cirklarna. Så man trycker, håller inne och drar. Och på det här sättet, genom att gå närmare mitten eller utifrån mitten så kan man ändra skalan på objektet. Och detta är de tre första verktygen som man måste bli bekväm med och känna till i Blender. Efter att man har lärt sig de här tre verktygen, och jag måste säga en liten sak till på det. Alla de här tre verktygen har sina egna hotkeys och om man vill bli effektiv i Blender så måste man lära sig de här hotkeysen.
Och då kan man se att hotkeysen för att flytta, det är G. Så om jag trycker på objektet och så har jag rotate, så trycker jag G, så kommer jag in i flyttningsverktyget. Fast du har inte då tillgång till shift space, då kan man också trycka. Så. Precis, shift spacebar. Fast jag gillar ju, ja, G kan man också trycka. Och rotate, då är det shift spacebar R. Så shift spacebar R. Shift spacebar G. Shift spacebar S. När jag har jobbat med andra 3D-program så är det en enda hotkey. För att man använder de här så ofta. Men vi kan ta det senare. Men det har en lite hotkeys till de här tre verktygen. Efter man lärt sig de här tre verktygen så behöver man lära sig tre andra verktyg. Det vi har gjort med de här tre verktygen är att vi har förändrat eller flyttat objektet i 3D-rymden. Eller i 3D-världen. Men om vi tittar på objektet så tittar vi på objektet ifrån en kamera. Det är en kamera som faktiskt inte syns här i inspektorn, utan i Scene-viewn, utan detta är den kamera, 3D-kameran, som vi kollar på våra 3D-objekt ifrån. Och den finns faktiskt inte listad här. Men efter man har lärt sig att flytta objektet så vill man också lära sig hur man kan titta på objektet ifrån olika håll. Och då använder man musen, och i det här fallet mittenmusknappen. Så man trycker på mittenmusknappen och håller den intryckt. Då så använder man någonting som heter Orbit. Och Orbit är att man tittar på objektet som man har markerat och ändrar vinkeln som kameran tittar på objektet ifrån. Och det här är också väldigt, väldigt viktigt att känna till, för att man ibland vill man flytta objekten. Men ibland så vill man flytta kameran som tittar på objektet. Okej. Så mittenmusknappen för att titta på objektet ifrån olika håll och kanter. Om man vill zooma, så vill man komma närmare objektet eller längre ifrån objektet, så kan man använda mittenmusknappen för att zooma in. Alltså scrollhjulet på musen för att zooma in och ut. Och där behöver man också göra väldigt mycket, för man flyttar sig runt i 3D-scenen för att fokusera på olika objekt som man arbetar med. Och det sista kameraverktyget i Blender, det hittar vi på med shift-knappen och mittmusknappen. Ni kan se det här nere, det kallas för pan view, och pan view är lite som att strejfa i ett spel, alltså att man flyttar sig till höger och vänster. Så med de här hotkeysen så kan vi flytta oss runt i 3D-världen. Men och sen kan vi flytta objekten också. Så övar jag gärna på det här. Att positionera kameran, flytta närmare. Det här tar lite tid att bli van vid. Men det här är de sex första verktygen som man måste bli bekväm med i Blender. Yes, så för att ta det en gång till, vi har Move, vi har Rotate och vi har Scale. Vi har Orbit, vi har Pan och vi har Zoom. Det är de sex första verktygen som ni måste bli bekväma med i Blender. Det finns en liten knapp som jag vill lära er också som är jätteviktig. Ibland så när man tappar fokus på sitt objekt, ibland kan man komma väldigt, väldigt långt ifrån sitt objekt. Om man vill komma tillbaka till objektet och få kameran att fokusera på det objektet som man jobbar med, då kan man trycka på objektet och sedan så kan man leta upp home-knappen på tangentbordet. Och om man trycker på home-knappen så kommer kameran att zoomas in på objektet. Och då får man tillbaks fokus på där man var och jobbade. Okej. Och som jag visade så er första uppgift skulle vara att bygga en liten möbel genom att bara använda de här verktygen. Och då ska jag visa hur man gör det här också.
Vi börjar med scale-verktyget. Vi förändrar skalan i Z-axeln för att bygga ett ben till en stol. Vi använder Ctrl-C och Ctrl-V för att duplicera objektet. Sedan använder vi Move för att flytta objektet. Sedan kan vi selekta två objekt på det här sättet. Men det här har jag inte sagt på föreläsningen, men om ni trycker på ett objekt och ni håller inne Shift-knappen och trycker på ett annat objekt så kommer båda objekten markeras. Vill ni avmarkera ett objekt så kan ni hålla inne Control-knappen och hålla inne Shift-knappen och trycka på objektet igen. Så på det här sättet kan man avmarkera och markera flera objekt. Nu vill jag ha fyra ben så jag markerar de två benen jag har. Tryck Ctrl-C, Ctrl-V. Och nu flyttar jag de här två kopiorna. Och då ser vi att vi har fyra ben. Så om jag vill markera de här fyra benen så kan jag dra en rektangel runt dem. Men då ser vi också att vi råkar markera någonting här i mitten, lighten. Och det kanske vi inte vill. Så för att vara mer exakt så kan jag trycka på ett ben, hålla inne Shift-knappen på tangentbordet och trycka på de andra benen. Så kan jag markera alla. Men nu ska vi bygga själva sitsen till den här stolen. Så jag tar ett av benen, trycker Ctrl-C, Ctrl-V och använder scale-verktyget för att scala ihop benet till någonting som påminner om en sits. Här kan ni se att här använder jag inte den röda och sen den gröna. Utan här använder jag den blåa för att scala i båda två samtidigt. Och nu är den lite för tjock sitsen. Så där använder jag den blåa. Sen flyttar jag det på plats. Och ser att den fortfarande är lite för stor. Så jag scalar ihop den lite. Ännu lite mer. Och sen flyttar jag upp den till där jag vill att den ska sitta. Och sen använder jag denna biten. Och roterar den för att bygga. Och här använder jag Control och roterar 90 grader. Och sen flyttar jag denna på plats. Och genom att använda sig av Move, Rotate och Scale och Orbit, Pan och Zoom så kan jag bygga en relativt simpel stol. Och då ser vi också att vi har flera olika kuber här som representerar stolen. Så, yes, just det. Här har vi också de här tre verktygen. Så ni ser de här tre verktygen här som man måste lära sig i början. Och här ser vi de andra tre verktygen som man behöver lära sig. Okej, just det. Efter ni har lärt er att bygga ett objekt så vill jag också att ni lär er att alltid spara era objekt. Så jag använder ju mig av OneDrive som jag har här. Och här skapar jag en ny mapp som jag döper till mina länderfiler. Och sen vill jag spara min fina stol så jag tar File. Save as och i min OneDrive får jag gå tillbaks hit, kopiera min sökväg där kopiera denna sökvägen, klistra in den sökvägen här och här vill jag spara och tänk på att namnge när ni sparar ert objekt så stor. Så, och sen sparar vi. Då kan vi se här att vi har sparat vår blenderfil i den här mappen. Om vi nu stänger ner projektet så förlorar vi inte vårt arbete utan vi kan öppna blender igen. Vi kan gå på open här nere. Du vill klicka på vår stol och så har vi en stol här. Det fina med blender är också att man kan snabbt stänga ner blender och man kan öppna flera fönster av blender. Så här har vi ett och här har vi ett till. Blender är ett väldigt snabbt och faktiskt robust program, men det kan krascha. Så lär er att spara era filer ofta. Och spara också gärna era filer på någon cloud-lösning så att ni inte förlorar allt arbete. Yes, file, open, stol. Så detta här var lektion 1 i Blender.
Tack så hemskt mycket och lycka till. Hej då!